Lasse Karlsson. En jätteapplåd. Gator ligger tomma, inget liv.
Ska vi vinka åt den här Erik som sitter här? Det är han som bestämmer när jag pratar och inte pratar egentligen. Jag får knäppa av och knäppa på mikrofonen. Nå, hur kändes det här? Det var faktiskt allt roligt och så här. Och förlåt, det var väldigt roligt. Och, tack. Ja, och jag hoppas ni där hemma tycker också var mysigt. Det är alltså första gången som du står på scen sen du lämnade den här hästen Boys, eller vad de hette. Hur känns det att vända sig om och så ser man, oj, här står en kille från Colombia och sådär. Blir man stressad då? Ja, det är ju lite annorlunda i och med att man kände ju alla oss där i den förra gruppen. Och och det var ju lite mer trygghet då när man liksom hade jämnt ögonkontakt och sådär, va. Men nu är det liksom, gäller det bara direkt så här, va. Ja, du går i plugget också. Ska du gå klart i skolan här nu? Är det som är meningen? Ja, jag ska gå klart i skolan, ja. Bra, det ser man en kille som spelar. Man kan alltså spela och vara sån här popstjärna och ändå gå i skolan. Vad säger ni om det? Är det bra? Är ni trötta för att ni hänger på staketet? Det är halvlek här. Orkar ni en halvlek till? Sankta Lucia, nej det var inte du. Staffan Stalvedäng, han orkar, han är alldeles vild. Han ska åka skidor imorgon. Hasse, du ska få gå in och torka din blöta panna. Tack för att ha. Ska vi ge honom en applåd? Ja. Freestyle. Andra är Eva Hattling, ex-model. Tredje är Mikael Rickfors, känd från telefon. Fjärde är Hasse Karlsson. Femte är Monsieur Thomas Ledin, ça va? Min petit fatigué. Oj, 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 här kommer de. Jan-Erik Sundqvist ifrån radion. Janne Nilsson ifrån TV. Anders Winfeldt ifrån Aftonbladet. Ja, och sen så Thomas Hartman. Vem är den sista? Kom här nu, Tian, får vi höra. Jag känner inte igen dig. Vilken tidning skriver du för? Vad heter du? Jag heter Lolo Levenhals. Och jag är här därför att jag igår ringde till på ett nummer i Aftonbladet. Jag läste en notis och så svarade jag rätt på frågan. Hur gammal du var? Nej, det var inte frågan. Vad var frågan? Det var hur många band som var med från början i det här rockösten. Det var 420 stycken. Det var det? Mm. Du var rädd? Ja, helt rätt. Ja, jag har redan sagt det. 2000 fick inga stycken, 420 har spelat. Och hon sa direkt här, rätt. Och därför står du en dag som denna, jury, står det, jury, Lollo, det är otroligt. En liten applåd just där. Jury den stränge. Du ska kanske titta på den här sen. Så här ser juryn ut. Det är en fantastisk samling, jag menar, det är så mycket kunskap ryms inom dessa hjärnor så att det är otroligt. Om juryn så tågar ut.